Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker 2 Race. Vi har Adam och Mies med oss idag igen och vi tar starta igången där. Oh, alltså, man får ingen paus mellan de här matcherna alltså. Nej. Jag måste dricka mitt vatten under inspelningen. Alltså, nej, man får dricka vatten under inspelningen. Det här är väldigt seriöst, det är därför jag lägger ut med extra kanalen. Vänta. Okej, jag drack inte alls vatten nu. Men jag kan... Nu börjar jag bara... Jag drack inte alls skåla precis. Ja, du drack inte vatten. Så det... vad är det här? Är det ett race, eller? Ja. Pixpax. Okej, jag vill ha den här. Det brukar vara... Jaha, oj, oj, det är... Ja, man kan börja rädd. Ja. Varför skulle man ha svampen om man ändå bara ska ha en sån här? Oh, man måste... Ah, fan! Så. Någon gör progress där borta. Och det är inte jag. Nej. Men hugg bort blocken! Och bort! Så. Och så bort med dig, och så bort med dig, och så bort med dig, och så bort med dig. Och jag har gjort fel. Damn it. Åh! Det är väldigt irriterande om man gör fel. Ja, det är det verkligen. Kan jag konfirmera. Hej! Åh, hej! Åh, kom igen! Åh, göra! Kom igen! Åh, ja, så. Går det bra för er, eller? Nej. Nej. Skit. Oh, jag... här blir det jobbigt om man gör fel. Ja du, jag har gjort fel. Du, kolla min skärm. Vänta, jag ska med. Jag har också gjort fel. Okej, jag gjorde inte fel så länge. Hur fan ska jag få med mig den? Eller vänta, kom igen. Oh, ja, det kan man. Jag okay. Ser vad man ska göra. No. Okej, får vi göra så här då eller någonting? Nej, men jag är så dum! Vad gör du, Adam? Jag är dålig på spel. Ja, ah, okej, okay, men det förstår du. Det gör mig. Alltså, du skojar med mig! Oh, eller någonting. Men jag vet vad... Jaha, du är ju inte på den jag är. Jag tror att jag big brain eller vad det är. Jag förstår också nu vad man ska göra. Vad ska man göra här, exakt? Oh, okej, okay, jag ser vad man ska göra nu. Jaha, vänta, vad fasen håller du på med? Jaha, du är där. Vad skrattar du åt? Hur dålig jag är! Oh. Va? Skrattar du åt dig själv? Oh, damn! Förlorade du din digression? Alltså, vad är det han gör där borta? Vänta, varför kan jag se Toad, men Toad... Eller vänta, varför kan Toad se mig, men jag kan inte se Toad? Det är orättvist! Vadå? Oh, okej, okay, jag fick en bomb istället för ett liv. Okay. Nej, men... Fan! Är du också på bombstationen? Ja, nu är jag. Oh, okej, okay, jag ser vad man ska göra. Oh, wow. Kan jag klara? Ja, jag kan klara det. Jag kan klara det. Ja, jag klarar det där. Okej, okay, jag tror nej, jag vad fan. Vänta, nej, det kommer gubbar. Det kommer gubbar, det kommer fan gubbar. Nu är jag... Jaha. Ja, man behövde den där, men vad fan. Jag har låst mig själv ute från vinsten. Nu var jag dött. Vad fan? Kolla inte min skärm. Jag hoppas jag går in i rätt nu, för annars kommer det bli så jävla sätt. Vad hur har du kunnat förstöra det så mycket? Ja, det är en bra fråga. Nej, nu kastar jag ner spring. Vad, här är fan vinst det? Ja, du fick ingen... Ja, du fick ingen one-up.
Varför fick du inte det? Det var ju orättvist. Nej, jag kunde inte ens hoppa över eller? Fy fan. Alltså, åh, jag hade ju vinst in the bag. Men hur fan misslyckades du? Jag tog 2 damage på ett ställe innan den där, du vet, sista röret där man skulle in. Så kom det upp en spiny som man antingen behövde slå på eller damage boosta. Och jag var liten för att jag hade misslyckats att gå upp i ett rör. Jag hörde bara dig säga att man skulle ha den. Så jag damage boostade, för jag tänkte att jag dödade den inte. Säkert skull. Ja. Liksom. Men jag kunde det man skulle ha var ju hammare. Mitt hjärta alltså. Jag kollade inte exakt. Nej, jag kollade inte. Jag var väldigt fel. Så här, varje gång man skulle gå den övre delen och så skulle man ha ett som man kunde slå sönder som man skulle använda som fötterna. Jag slog sönder det man skulle ha som fötterna hela tiden. Ja, lycka till med det där. Någon klarar ju det, va? Ja. Det är en jävla turbogamer där borta. Det var inte så svårt. Varför är du på spel? Jaha. Hej. Det här är ju bland de konstigare banorna jag har sett. Ja, men kan man få leva sitt eget liv här, eller? Vad är det här för jävla bana? Jag vet inte, den är ju konstigare. Jag har dött. Jag har begått döden. Du har begått döden? Jag har begått döden på mig själv. Jag lever. Den här banan ser typ ut som att någon har tagit ett switch och typ så här rullat sitt ansikte över den några gånger och så blev den banan. Japp. Yep. Ja, det är ungefär så, ja. Så, och så kan man kanske gå in här. Är det hit man ska? Är jag på rätt spår? Jag har ingen av vad fan jag är. Någon tog rätt coins, points. Eller vad? Ja, jo. Jag har en checkpoint också. Åh, gud! Nej, jag menar jag. Åh, vänta, varför är jag dum? Åh, nej. Huh. Va? Jag är ground pound. Nu tror jag att jag har förstört banan för alla som inte har tagit checkpointen. Nej, det här är ju checkpointen. Wow, jag är dålig! Det betyder bara att jag har förstört banan för mig själv då. Ja. Hej. Hej. Ja, man har ett litet trick up my sleeve. Yep. Tror jag. Här är mitt trick up my sleeve. Wow! Tack. Wow! Nej, vad fan är det här för jävla skit? Du, jag frågar mig. Nej, vad fan gör du nu? Oh, jag kunde klara det fortfarande med någon gjorde. Nej! Skojar du mig? Okej. Okay. Du skojar med mig. Du skojar med mig. Skojar inte med mig. Jag vill inte dö. Hej. Vad ska man göra här? Man ska vara bäst. Men det är inte jag. Nej. Jävlar vad den här är sig. Vad fan. Det är ju skit. Det är så många bitar av den här banan som inte make sense. Jo, du såg det. Japp. Ja, jag klarar mig. Nej. Fy fan. Ja, den här banan var riktigt shit. Ja. Det var så många cheese opportunities alltså. Ja. Fy fan. Den här banan var inte bra. Nej, den här banan var fan inte bra. Jag tror jag gjorde de snygga grejer i den. Typ kletade mig in i ett storlekshål flera gånger. Bara hoppa i luften och bara wiggla in. Switch towers. En till. Jävlar, det här. Man mår bra i sån här alltså. De här är trevliga. Ja, det är i alla fall. Eller i alla fall borde jag inse. Nu kommer jag till Wall-Jam. Tack. Fan, undvek folk den så länge. Ja, okej. Okay. Någonting kommer bli lite sorg. Ni har det lite... Ja, okay. Hey. Ja, hej då. Om jag hade skyndat mig så hade det blivit epic sorgligt för det. Men jag kom hela vägen. Jag ska hit eller?
jag tror att... Jag tror att vi ska upp så att vi borde egentligen... Ja. Jag tror det här var en riktigt konstig... Det här är en... Bennett-fadet... Wow, där kom det sådär. Oh, jag... Nej! Nej! Det här kan man slå till dig. Jag försökte boosta upp dig. Nej, men däremot... jag behövde vara liten eller ducka. Och jag kan inte... Alltså, det här är ju en sån här... Om ni aktiverar den där jäveln så kommer jag kunna bara falla ner och ta vinst. Ja, ska vi... Så jag tycker jag skip på den här. Ja, då gör vi det. Du behöver faktiskt hela vägen ner igen, för där är dörren. Ja, just det, ja. Men jag hade kunnat ta nyckeln direkt upp. Men... ja. Switch Tower. Ja. Ja, den banan det... Den banan var bra. Den banan höll jag med. Den var bra. Den får 10 av 10. Den hade varit rolig att spela. Ja, den hade varit rolig att spela. Som single player. Mm-hmm. Fast jag har sett sådana där banor förut. Och de andra jag har kört har sett mycket roligare ut. Ja, så. Jo. Ja. Det var en dålig variant av en sån bana. Ja, typ så. Det här kommer vara väldigt tråkigt. Alla en Ludvig. Mm. Alla en Ludvig ska vi där. Tack så mycket. Ja, det är bara tre olika. Jag tar den här. Jag tar den i mitten. Jag tar den vänster. Ja, okej, den i mitten dog man direkt. Ja, jo, det är det här. Det här är Ludvigs guessing palace. Alltså, vad, jag fattar verkligen inte banor som bara är till, på att man, till för att man ska gissa. Liksom, vad, jaha, jag klarade mig eller jaha, jag klarade mig inte. Vad är det roliga? Vad är det att gissa på ens? Det finns ju typ ingenting med. Ja, men för att du gissade rätt från första början. Aha! Vänta, det står att jag ska upp. Nej. Du ska väl tillbaka till början? Ja. Fan, folk gör det! Låt mig komma upp! Nej, jag trillade ner! Ja, Adam har hamnat i dödens hål. Nej, hoppa inte på mitt face! Åh! Här upp. Ska vi till Ludvig nu? Ja. Ja, nu är det Guessing Castle. Ja, du kom rätt direkt. Vad bra. Jag gissar bara rätt, för fan. Ja. Tryck vad på fan, den. Du förstår! Det är ju för fan! Det var jag som gissade rätt och så bara kommer det att ta min vinst, för fan. Ja, du kanske skulle varit bättre på att gissa. Det här är ju den jag mest röta rätt, bossfight. Nej, det där var, jag trodde det var ett slag kvar! Fy fan. Jag tog ett snabbt i början. Fy fan, varför tog du inte mis? Ja, men jag trodde det var ett slag kvar. Jag gillar inte Ludvigs guessing castle. Nej, inte jag heller. Du gissade ändå rätt alla gånger och du tyckte ändå inte att det var roligt. Nej, det var fortfarande inte kul. Jag kände pressen av att gissa fortfarande. Ja, det var ju för sig bara två guesses. Och båda de var den som var längst till höger. Man gör fan typ. Nej, det var tre guesses. Var det tre alla guesses? Var den som var längst till höger. Okej. Vad sa du nu? Hard jumps. Ja, lagget må vara. Oh, tur. Är det turordning? Turordning. Ja, turordning. Få lite intel på... ska den andra plattformen respawna också? Ja, den tar lite längre tid att respawna. Mm. Jag har direkt dött. Ja. Nej! Såna här banor är inte minst... Åh, oh, jävlar. Checkpoint precis där. Hej, jag ska stå bakom. Hej, såna här precise jumps banor är inte minst. Nej, jag hade hey, kanten. Adam. Hej, Adam. Yo, Marcus. Okej, kan jag ta det lugnt nu? Kan jag ta det lugnt nu? Nej! Det är okej. Jag blev för ivrig. Nej, du klarade det! Fy fan. Nej, den där klarade jag däremot inte. Ja, jag har fått inte nu. Ja, men du kan bara vänta tills den banan är. Nej, den är där uppe så jag kan inte... Okej. Varför är Toad ovanpå? Jaha, där är Toad. Nej, men... Åh, man ska vara
jumpa. Ja, exakt. Det var den jag dog också. Jaha, men... Nej, vad fan håller jag på med? Alltså, vi fan... Vänta, är det ingen annan som har kommit till checkpointen? Nej. Åh, oh, vad snyggt. Okej, okay, alltså, så det som... fy fan. Man ska in där och det är så jävulen svårt. Det här ser ut vara så jävulens lätt. Ah, lagget slag. Ja, nu är det kö. Vi ändrar checkpointen. Oh, det är kö, vi ändrar checkpointen. Eller i första menar. Trafikstockningen. Lycka till. Jag dog. Ja. Du kan inte se när den har spanat. Åh, så kommer du före i kön. Och nu måste jag ändå räkna som att jag får vara här, eller? Nej, jag behövde inte hoppa. Jag kunde bara gått in i dörren. Men nästa hopp är så jävla svårt. Nej, du borde ha väntat. När fan kommer den? Det fanns ingen plattform. Nu. Jaha. Nu. Fan. Hej. Hej. Ja, nu ska vi se om Adam klarar sitt hopp. Ska vi bara lyssna på den här kommentaren? Oh! Jag har hittat teknologi. Som jag inte kan använda nu, men... Nej! Nej, men varför? Alltså, hur ska man... Man måste få två spins, och det är jag så dålig. Ah. Min kontroll är inte så bra på att acceptera spins. Hey guys. Men vänta, jag har upp... Hey guys, jag har uppfunnit ny teknologi som jag kanske kommer slösa bort ett av mina försök. Ja, jag har uppfunnit ny teknologi. Gick den teknologin? Adam är strandad. Nu kan jag i alla fall se när den där grejen respawnar. Ja. Han kommer ju utnyttja dig nu. Ja. Okej, min nya teknologi var röten som bara den. Va? Ja. Så där funkade det inte för mig när jag var där. Nej, men det är ju för att man ska... Första gången så ska du ju bara landa där. Ja, men det var jag som var där första gången. Men jag hann inte ens nudda den innan du var död. Nu hoppas jag att den har kommit tillbaka. Ja, det har den. Fan, bra. Man får chansa liksom lite. Och sen... Jaha, man ska ner. Så. Nej, det är fortfarande kvar... Oh, vänta, har jag klarat det nu? Ja, jag har klarat det! Tror jag. Ja, det har jag. Nej! Tänk, jag ser att det var jag som skulle klara en difficult jumps-bana. Det trodde jag aldrig. Det skulle stå 1-1-2, inte 2-1-1. Vad fan. Ja, fan. Adam, du skulle inte ha vunnit en bana. Jag skulle ha vunnit en till. Ja, du menar att du skulle ta till Ludvigen som var öppen för dig. Ja, du skulle inte ha hit den där jävla Ludvigen. Den där en, all en Ludvig skulle jag säga. All en Ludvig. Alltså det här är irriterande. Jag har ju börjat gymma. Mm. Och är det irriterande? Idag så sträckte jag mig i nacken. Eller så hade nerv. Så det är skitjobbigt. Så när jag ska kolla på Marcus och min skärm så bara går det inte. Det är så. Åh oh, jävlar, så vi har ett adventer. Ja, ah, jo. Vi kan röra nacken rätt. Man skulle kunna säga att inte kunna det är en riktig nackdel. Ja, okej. Det här är... Ja, är det en give up? Eller? Jag tror det är en give up, för att det här är ju en sån här... Ja. Det är en så här, du kan komma in om du har tur. Ja, men det är svårt. Och det är liksom ojämfört. Ja, nu är det... Jaha, nu vi blev dumpade i död. Ja, det här är en give up. Ja. Det är en give up. Såg ut som en rolig bana, men... Ja, om man var single player. Ja. Om man var singel, ja. Om man hade varit singel hade den barnen varit skitkul. Ja. Nu är jag tillsammans med Marcus. Jag vet inte varför de inte har lagt till det att området laddar in när man kommer ut genom dörren och inte när man börjar komma ut genom dörren. Så att det blir samma i single player och multiplayer. Ja, jag förstår inte det heller. Helt dum. Jag fattar inte varför de inte har gjort så många barn som går sönder på det. Mm. Och nej, battle, det betyder att det kommer vara en boss battle och det går aldrig bra för mig. Ludvig? Nej, inte Ludvig, påminn mig inte om honom. Nej, Ludvig är överallt, det var minne. Ja, oh. Så du ska bara hänga jag det där skeppet. Jag trodde inte den rörde på sig. Inte är det. Kösystem? Okej, okay, inte kösystem. Jag har blivit rånad. Förlåt.
Jag hörde inte ens vad du sa, men så fokuserar man att ta den. Wow, Luigi. Det var lite sorgligt, men det var också lite roligt, så jag förlåter dig. Okej, nej men är det bara det här hela vägen? Typ. Ja, någonting i alla fall. Nej, jag kommer landa i elden. Vilken jävla grej. Varför gjorde jag det? Varför hoppar han upp hit? Sluta. Är det snubbar? Ja. Snubbar som vill åt mig idag. Vill du må dig idag? Fan, vilken jäkla alltså. Ja, det är inte imorgon. Hej! Idag är det inte imorgon. Vad tycker du om de här jäkla snubbarna? Hey! Varför regnar det hammare och sköldpaddor? För att jag är ond. Nu regnar det tegelstenar också. Ja, jag kände att det var ett bra mellanting. Har du startat en ridningsfirma? Jag började igår. Ah, okej. Fan vad bra. Nu har jag ju då gjort dåliga val i livet som blev till bra val. Nej, vad fan! Det var inte meningen. Det var så jävla meningen. Nej. Är det one up? Va? Okej, det var bra. Jag håller med. Ska man... Man ska dit. Fan, kan den komma hit när jag har det? Nej, men har du ändrat den nu? Ja, nu går den längre. Nej. Vad fan. Vad gör vi här? Det står alla. Nej, okej, okay, jag var jätteelak nu. Nu ska jag vara snäll. Har banan gått sönder? Nej, jag gjorde så den gick sönder. Jag stängde ut er, men... Nej! Fy fan vad drygt. Det där var gaming. Det där var inte gaming. Ja, du ska hit. Ja, hej. Hej. Ja. Säg inte att man vinner det. Nej, det måste vara en boss battle också för det är en sån. Hej. Vart är Ludvigen? Va? Hur är det? Åh, hitboxes är... Väl förtjänt vinst alltså. Alltså, den kommer aldrig hit längre. Nej, den mis ändrade inte på den. Va? Gjorde jag något? Ja, så alltså, du gjorde så att det var blockerat. Det var båda oss två, vi kunde inte göra något som gick åt det. Nu är det fan duell i livet här borta alltså. Var ska man då? Inte dit evidentligen. Men varför gjorde jag det där? Ja, okej, okay. Då är det väl bara att hoppa tillbaks hit. Okej, okay. Eller att hoppa ner i döden och dö. Ja, då är banan... Är banan kör? Ja, om du dör, ja. Ja, jag är död. Jag ska testa en sak. Okej. Okay. Jag tar och drar en give up så länge. Mm. Eller, ja. Jag råkade hoppa... Åh, oh, vad nära är att komma upp där alltså. Nej, okej. Okay. Give up. Hej. Hej. Vad var det som gjorde banan ospelbar? Det är en switch state på klon. Ja, det var en klon den vi stod och hoppade vid. Den var man ju tvungen att ta upp, men ni swappade om så att den inte gick. Och, den gick aldrig ner igen. Just det, man behövde swappa för att gå in. Okay. Så det vi kunde ha gjort, det kunde vara att vi vänta och sen swappa tillbaka den. Okay. För att gå in i dörren. Men eftersom du kom upp där så fick jag panik och switcha om den sprang in i dörren. Och sen dog jag av en Goomba. Jag fick verkligen vinsten serverad till mig. Och sen råkade jag hoppa ur den där grejen. Speedrun. Fast nu fick du den igen. Är det Mii som är... Jag är Mario. Mm. Men jag klarar inte speedrun så bra oftast. Hej. Kan vi trycka på knappen? Nej! Du kan inte klicka med den första knappen. Det är Mys som ska göra det. Och missar första. Jag missar det.
Mario 1 och speedrun-banor är typ mina två värsta fiender. Och nu kommer det vara dubbla poäng med nästa mana. Ja, jo, det gillar inte jag. Utan att den som går i mål vinner direkt. Vilka långa banor vi har. Ja, eller vilka långa matcher. Långa matcher, ja. Alltså jag vill hellre ha en snubbigt hål än att ha långa banor. Det är någonting med min Goomba som ska hoppa, tror jag. Lite oklart. Och nej, det är Goomba Escort Mission. Nej. Goomba Escort. Han måste hem. Han måste hem. Hur dör jag sådana liksom cinematiska dödsfall? Hur klarade du dig? Va, är det något svårt där borta? Jävlar, fan, det här är ju helt omöjligt. Jag dör överallt. Ja, det är, det, kolla, det är studsande Goombas. Jag är död. Ja. Men Marcus har checkpoint. Vem är jag? Är jag Mario? Jag är Mario, tror jag. Men det kommer komma Vad händer ens längre? Jaha, där gick Marcus och vann helt plötsligt. Det målet var precis bredvid checkpointen. Och checkpointen var typ 10 meter från starten. Mm. Ja. Fan att det skulle avgöras på den där banan. Ja, du, jag vill tacka den där skitjävla banan. Alltså. För vinsten. Tack så mycket till... Ja, där är det slut. Ja. Tack så mycket till alla som har kollat. Glöm inte att prenumerera och allting sen. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Och hej då. Hej då. Hej då.